en grej som var rolig, jag måste berätta med Henriks bas. Kolla in Henriks bas. Den är ju lite grann en kvalitet. Glenn Hughes spelade på den. Och som han la på den. Och han ville göra någon slags... Eller kan inte du... Ja, han hade en sponsor. Han skulle få spons av Gibson. Så han tyckte att de skulle göra en signaturmodell för honom. Och då plåtade han, fick en massa jävla bilder och tog en massa bilder på min bas. Så han sa, sån ska den vara. Så det kan man nog sova gott om. Att det är så här de ska vara, så här ska låta också de andra. Vi får se.